Då ska vi utomlands, för som en reaktion på EUs beslut att rikta sanktioner mot Iran har den iranska regimen nu skapat sin egen sanktionslista där flera EU-parlamentariker finns med. Så är det, och en av dem är Sverigedemokraten Charlie Weimers som nu är med oss. God förmiddag, Charlie. Berätta, vad innebär det nu då att du har hamnat på den nya regimens, eller på den iranska regimens nya sanktionslista, ska jag säga? Ja, innebörden är ju att jag inte kommer tillåtas inträde i Iran. Om jag hade haft ekonomiska tillgångar i landet så hade de konfiskerats av staten. I själva verket är ju det här någonting som de gör för att försöka peka ut och bestraffa politiker som har varit väldigt kritiska mot regimen i Teheran. Och i det avseendet så får ju jag se det här som en hedersbetygelse. Du ser det som en fjäder i hatten då alltså. Men vet du mer konkret vad det beror på att de riktar sanktionerna mot dig och några få EU-parlamentariker till? Jag har under ett antal år varit en av de mest högljudda kritikerna av Iran i Europaparlamentet. Jag har krävt tuffare sanktioner mot regimen, mot moralpolisen, terrorlistning av Irans revolutionära garde som skjuter ihjäl barn och kvinnor på gatorna i Iran. Och jag har krävt att man ser sanningen i vitögat och avslutar de meningslösa kärnavtalsförhandlingarna i Iran. Så jag har drivit en annan linje än den tidigare svenska socialdemokratiska regeringen. Och det har inte uppskattats av mullorna i Teheran. Mm. Var du beredd på att något sånt här skulle kunna hända? Ja, då får jag väl ändå säga att jag var, därför att de uppskattar inte invändningar inom den regimen. Och jag bedriver helt enkelt en politik som inte passar dem. Och då svarar de med de medel de har till förfogande. Mm, Charlie, vad mer kan EU göra åt situationen i Iran just nu? Vad vill du säga? Ja, man borde utvidga sanktionerna till att beröra fler individer. Man borde kalla hem sin diplomatiska personal och sparka ut iranska diplomater från Sverige och EU. Och man borde inleda diskussioner om hur man skulle kunna stödja de personer som väljer att strejka i solidaritet med kvinnor och flickor i Iran på plats i landet. För det är någonting som faktiskt skulle kunna påverka situationen avsevärt om det utlyses en generalstrejk exempelvis. Tack så mycket. Charlie Weimers, EU-parlamentariker för Sverigedemokraterna.